Dag 49. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition. Jag. Tycka om. Den här. Kjolen. Du. Passa. Inte. Färgen. På. En klänning. Klänningen. Grattis. Din födelsedag. Tack. Dig. Handla. Kläder. Göra. Tycka om. Också. Få. Får. Få. Får. Säkert. Säkert. Lämna tillbaka. Lämnar tillbaka. Lämna tillbaka. Lämnar tillbaka. Ursäkta mig. Ursäkta mig. Älska. Älskar. Älska. Älskar. Dialog 1. Jag tycker inte om den här kjolen. Jag tycker inte om den här kjolen. Du får säkert lämna tillbaka den. Du får säkert lämna tillbaka den. Ursäkta mig. Får jag lämna tillbaka den här kjolen? Ursäkta mig. Får jag lämna tillbaka den här kjolen? Den passar inte. Den passar inte. Det går bra. Har du kvittot? Det går bra. Har du kvittot? Dialog 2. Jag älskar färgen på den här klänningen. Jag älskar färgen på den här klänningen. Jag tycker också om den. Jag tycker också om den. Dialog 3. Grattis på din födelsedag. Grattis på din födelsedag. Tack. En klänning. Jag älskar dig. Tack. En klänning. Jag älskar dig. Dialog 4. Jag älskar att handla kläder. Jag älskar att handla kläder. Det gör inte jag. Det gör inte jag. Grammatik. Den, det, dom. Jag tycker om kjolen. Jag tycker om den. Den ersätter n-ord. Jag har ett jobb. Jag tycker om det. Det ersätter ett ord. Jag har 2 barn. Jag älskar dem. De ersätter ord i plural. Jag vill ha tröjan. Jag tycker om den. Jag har ett jobb, men jag tycker inte om det. Jag vill se de här filmerna. Vill du se dem? Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.